But my towns have often failed, and the way the day has sailed, it was gruesome to remain. What I mostly did was to complain, and with every failed attempt only grew my self-contempt. No peace around, 12th time around, wallowing in mirth. What was it worth? Well, the upside of constant failing is the thought, what's the use? Ja, nu svänger vi av här. When you Det var väldigt tajt. Det är frågan vi kommer dit nere. Oj, träden har vuxit här. 13 år sedan vi var här sist. 2011 som allt annat. Vi var i Finland senast. Det blir en rolig väg att köra här nu. Det är lite backigt på vissa ställen också. Men han den första som var i stugan där, han är 85-90 gubben där, han har traktor. Så han har hjälpt folk här på vintrarna då. Nu har vi full vattentank med. Här kommer en backe, den får nog ta sats sig tror jag. Men det här är inte den värsta backen. Det kommer värre backa sen. Ta det lugnt. Vi får gasa lite här. Ta det lugnt, Marco. Ta ett sats. Yeah! Det gick bra. Och så står en skylt där, mötande trafik. Risk för det, ja. Det är massa smultronställen här. Ja, nu undrar ni säkert vart vi är på väg. Men det får ni se. Vad de har på Galdara. Ja, det är en fin skog här. De har gallrat rejält här. Höger sida såg ut som vänster sida innan. Ja, vi får se här. Jag hittar vägen i alla fall nu. Behöver inte någon GPS längre. Och här kommer den värsta backen. Tror jag att det är denna. Åt andra hållet givetvis. Och där är kvistarna väldigt nära bilen. Här är den värsta backen. Tror vi kommer upp här sen ett. Den är inte rolig. Som är asfalt här va? Nej. Och som bular där vet du. Det är väl inte asfalt här. Nej, någon bra sten i alla fall. Nedåt kommer vi. Ja, men nu uppåt kommer vi också. Det gör vi nog. Ja. Jag får gå bak och putta. Ja. Om du hjälper till. Ja, och här har de höjt vägen ser jag nu. Det är alltid en stor vattenpöl här. Här har de höjt vägen rejält. 1,5 meter nästan. Det var alltid sjö här. Nej, vi kör vidare. Vi kör vidare. Längst ner ska vi på den här vägen. Faktiskt med stenarna här då. Skrapa en nylackad bil. Det här är inte terrängkörning i alla fall för att det är en väg här. Så. Och här har de rensat mycket på den grannen här, titta. Ja. Oj, jösses. Här är det ju. Nej. Ja, det är ingen som sköter om detta där. Det är här va? Vad är det? Han ska vi backa, ni ska vi köra om nosen före. Det. Vi får fundera hur vi gör. Ja. Men det är i alla fall där vi ska vara nu, tänkte jag oss. Ja, vi berättar historien om den här stugan här lite senare gör vi. Vi ska i alla fall ut och inspektera här nu i lugn och ro och då återkommer med oss.
Och vi lägger inte ut koordinaterna heller för en privat bostad. Det ligger någonstans i skogarna i mellersta Finland. Gör det. Men vi går ut och kollar lite vilket håll vi ska parkera husbilen här och om vi ska backa in eller om vi ska köra in nosen före. Hur jämnt det är och så. Om vi behöver nivåklossar. Det lutar lite grann där nere ser jag. Jag kommer ihåg att det lutar där. Och det går inte att vända på tomten längre. Gör det inte. Tyvärr. För det kommer ett garage i vägen där nämligen. Ja. Vi går ut och kollar lite i alla fall. Come easy. Something slip out of your hand when you're down at the bottom. You need help to stand. No matter what reason, I'm searching to find when I'm lost among strangers. God morgon, god morgon. God morgon, god morgon. Nu har det gått en hel vecka vi har varit här. Jag har inte mycket filmat vi har gjort va? Men vi har röjt här på tomten har vi gjort. Det var knappt man såg sjön innan. Men nu ser vi den i alla fall. Ja, det är mycket mygg här. Men vi måste... Det är mygg, ja. Ja, därför var det en myggspiral här. Det vi röker inte eller något. Nej. Det är myggspiral. Så ryker det här. Det är sån här. Vi har termacell också va? Men vi använder inte den här utan vi tar den här. Vi har så mycket myggspiral. Flera askar där inne i huset så att... Det är okej. Och en till där. Men vi har startat den här nu. Ja, precis. Det tar en stund när jag blir lite rykigt här så försvinner de sen. Ja. Och det med fördel med 2 träden här också det är att om det blåser från sjön då, alltså från norr då, va, så finns inga mygg på hela tomten här. Den tar ju skog, ger ju mygg. Det är ju så tyvärr. Lite historia om den här stugan här. Morsan och farsan köpte den här tomten 75 någonting, tror det var, 1975. 76 var det inflyttningsklatt då. Då var det bara en liten del, bara köksdelen där som fanns egentligen och en liten övervåning då. Så de byggt till då. Så den är, mätte det förut, den var ungefär 15,5 meter lång då, stugan. Och så var den kanske 7 meter bred då. Så jag vet inte riktigt, runt 100 kvadrat kanske till sammanlagt då. Med jättefin öppen spis där inne. Där vi ska göra lite mat, tänkte vi oss. Det finns en toalett också. Jajamensan. Dusch och tvättmaskin också. Ja. Det finns det också. Men det är vattenpump, vi tar vatten från sjön då. Och den pumpen har inte vi installerat då. Eftersom jag vet inte, brorsan har varit där senast, så jag vet inte vilka kranar han har stängt av och så. Va? Så att det inte rinner någonstans på golven. Det ligger ett vattenlinje till här och var. Så vi har burit vatten med hinkar istället har vi gjort. Det har vi gjort. Tillbaka till det, farsan köpte det här huset 75, tomten då, 76 byggde han här. Innan hade han en stuga härifrån 5-6 mil bort. Men det var inte mycket att ha. Han började titta efter en ny stuga nästan direkt, en tomt då. Det var lite en sjö på 2x3 kilometer bara, storlek för en sjön då. Och där fanns det bara mört, abborre och gädda praktiskt taget, ingen annan fisk alls. I den här sjön som är framför oss här nu, där finns ju all sorters fisk då. Sjön är nästan 6 mil lång också. Så han har varit här med löjfiske, han har hållit på med i 30 år då, men nu håller han inte på med sånt längre. Han kommer inte hit mer antagligen, han är på ett äldreboende i Göteborg då. Så jag och brorsan så får dra runt det här byggnaden här då. Och ska säga mer. Just det, han var smart fargubben. När han köpte den här tomten 76,
eller byggde huset 76, då började han spara på aktier i Finland. Han låg undan ett par hundralappar i månaden bara, gjorde han. Och kan ni gissa vad de pengarna har vuxit till? Det är enorma summor idag i det. Han låg undan 200-300 i månaden bara på den tiden. Och alla räkningar på den här kåken går på autogiro på hans bankkonto han har här i Finland. Och där alla utdelningar kommer in då. Och sen sålde vi morsans föräldrahem då förra året också. Det ligger i Ilmajoki då. Morsan och farsan båda två kommer från Ilmajoki då. Så morsan ärvde ett föräldrahem där med sina 2 bröder med samma veva när pappa gick bort, där styrpappan då. Så gick ju ena brorsan bort samma vecka nästan. Det var bara 2 veckor emellan. Så morsan ägde huset tillsammans med sin lillebror då ett tag. Men de köpte loss honom, gjorde de. Han behöver inte ha något hus här, så han ville ha pengar istället. Så den har ju farsan haft då sen millennieskiftet då. Och så förra året så sålde vi den då. Så stoppade vi pengarna på kontot här i Finland då. Så att det är till framtida renovering av den här eventuellt och sånt då. Och löpande utgifter då, om man säger så. Sen hoppas jag att våra barn och brorsans barn tar över detta i framtiden, men det vet man ju aldrig. Det går inte att lösa en sån här tomt idag i Finland om inte man är väldigt tät då. De är väldigt dyra, de här tomterna och stugorna vid insjöar just. Det är så bebyggt överallt är det. Och väldigt stor efterfrågan på det är det också. Ja, ska vi gå runt och titta lite på området här eller? Ja. Det gör vi. Myggspiralen kan stå här och ryka en stund. Kan ni göra. Så kommer vi tillbaka hit sen och tar en lunchbira. Som ni ser här va, så har jag röjt en del här redan här och burit in. Det fanns inte en vedstump kvar på stugan förra året när brorsan kom hit. All ved var slut. Så han tog från morsas föräldrahem veden hit då. Och vi måste hugga massa tallar här och alla lövträd ska bort helst. De är massa jobbbara. Och då har vi ved igen ett dag framöver. Och här är farsans båt. Med en punkterad köl. Den båten köpte han 1970 i Sverige. Och han hade den i sjön Mjön när han fiskade efter gädda. Hade han den där. Och sen hade han den i havet i Nordvik på Hisingen också när han fiskade havsöring. Nu går vi ner här, lite otympligt att gå här bara. Den här sidan är stenbotten då. Det är ingen som har rensat där. Och här är bryggan och den har kollapsat lite där framme ser vi. Det är säkert isen som har tagit den här armeringsjärnet där. Så vi vet inte om det håller. Och på denna sidan är det sandstrand då. Denna sidan. Badstrand. Ren sand är det. Och här har han ju sin lilla grillplats då. Jag sparar krattas här vid stranden. Ja, det behövs det. Det är lite småskit så vi är kvar här. Det får vi ta bort. Här har vi tagit ett träd, där har vi tagit ett stort lövträd och så där har vi fällt ett träd till, 2 träd till. Här vid bryggan har han också en fiskrök som han har byggt själv då. Men här behövs det städas. Ja, här är det mycket kvistar runt omkring. Snören. Som vi har fällt och vinden har tagit hit det. Mycket av det också. Snörena är väl inte här. Ja, snören är inte bra och de ska vi också ta bort. Ja. Tänk på alla småfåglar eller sjöfåglar som kan fastna i snörena. Ja, vi har ju kvällssolen på den sidan och eftermiddagssol på den sidan där då. Hela tomten här är skugga, tyvärr. Det är sådana här megagranar överallt. Han planterar massa granar här på 70-talet då. Så att de är 50 år gamla då. Det finns ju skydd då. Men då fick man skugga av myggen också. Då går vi in här och kollar på hans lilla grillstuga som han byggde en gång i tiden och timmerstockar. Här har han ställt en gammal vedspis. Det byggde runt millennieskiftet då. Han tog ut vedspisen från morsans föräldrahem och bar hit den då. Här ser det väldigt stökigt ut också. Här har du gjort någonting än har inte gjort. Och skorsten där då. Om man vill elda där med. Det är perfekt det här. Och det roliga är att... fint. Ja. När vi får ner de träden där. Ja, de träden där bakom ska ner. Då har man kvällssol här hela kvällen då. Innan det går ner 11:30 någonting, sola. Så hela lövdungen där ska bort. Tycker jag i alla fall. Ja, här går ett rör.
Många av er undrar säkert om det är gränsen. Nej, det är inte. Gränsen går en bra bit bakom de där granarna där. Och han ställer granhäcken där. Han skulle ha haft den lite längre bort. För den går ungefär 15 meter längre in. Gränsen. 15-20 meter längre bort går gränsen. Det är vad jag vet i alla fall. Inte exakt vet jag inte, men den går i alla fall längre bort. Gör det. Och den här röret här. Det är pappas kallrök. Han fiskade öring här på hösten då. Och när han fick öring, sådana lite större modeller då, mellan 2-3 kilo, så kallrökte han dem då i lådan i änden av det här röret då. Och jag vet inte exakt temperatur på kallrök, va? Men han kan inte göra på sommar för det röker för varm. Men på hösten när det är minusgrader här, va, så blir ju röken kall när den kommer fram där. Och då blir det kallrökt. Så att han har tänkt till där. Och där ser vi bastubyggnaden bredvid. Och här är en båt till. Och den är helt den båten. Behöver bara sopas rent då. Och den skulle faktiskt vi två orka bära till vattnet. Det väger ungefär 80 kilo den båten. Den här ploppen där. Ja, den ploppen, ja. Den har vi hittat. Den har vi hittat, ploppen, ja. Dömt att åka ut utan plopp, för hon har ösa fort. Jag ror och du öses. Undrar något vi hinner. Och här har han båtrampen då till den här orangea båten då. Här har han en liten uteplats då. Men vi har röjt här nu. Vi såg den knappt innan. Nej. Det var helt täckt av träd och löv och allt möjligt. Så vi har tagit väck ett par stycken träd här då och rensat på granarna där också på den sidan. Där. Granarna gick grenarna över bordet då. När vi går bort till lilla röken här borta. Det här var svårt att gå. Här har vi lagt lite träd och gjort. Lite brorsan, han kom hit. Han kan börja såga. Ja, och där är trälådan och kallröken och där. Ligger fint där. Nu ska vi testa om den kommer i bastun också här. Kolla lite där inne. Och där har vi ett renhorn, va? Vad tror du? Älghorn, va? Ingen aning. Älghorn är större, va? Vad tror du? Nu är vi inne i bastun. Och här har han också en vattenpump från sjön då. En slang som går i skogen där då. Så vattenpump då. En sån där billigare variant då. Så man slipper bära vatten då. Men vi har burit vatten med hinkar istället. Nu har vi städat upp efter oss här igen när vi har använt det. Så jag vet inte om vi bastar någon mer gång. Det vet man inte. Den är ganska rejäl den här bastun. Vi får plats i alla fall 5 vuxna karlar där uppe på hyllan. Och så många i man all det här samtidigt. Och där är aggregatet då. Det väger flera 100 kilo där. Det är ganska konstigt aggregat för du eldar i den 2,5-3 timmar någonting på kvällen. Sen stänger du spjället. Sen kan du basta på morgonen på värmen som finns kvar. Så att du behöver inte elda konstant den här. Man eldar den en gång så räcker du färdig till morgonen också. Det är alltid gott att ta ett morgondopp här om man har bastat här på kvällen då. Ja, det ligger lite råttfällor här också. 2 stycken i bastu som inte är utlösta, om man säger så. I huset hittar vi 4 stycken då. Vi tänkte att katterna gått på dem. Vi visste inte att det fanns sådana där råttfällor. Ja, och så har han element här då. För att det finns folk som kommer hit på hösten och så sover de här på golvet då på luftmadrasser. Lite släkt och sånt där har varit här. Nu går vi som bastun igen. Och där är sjön. Och där är den roliga hammocken. Det är svårt att gå in i den i det för den gungar i sidled. Man får inte vara runt om fötterna när man ska sätta sig där i. Den är lite vinglig när man ska in i den. Men annars går det bra om man väl kommer på plats. Här är kåken och där vid skarven. Det var den gamla kåken, den första delen här då. Så byggde han till ungefär lite mer än dubbelt så stort. Jag tror att det var 40-45 kvadrat innan ungefär och nu är den kanske drygt 100 då. Och här ser ni hur långt man höll på jobbet. De grenarna hamnade där när regnet kom. Och här har vi ju en lönn och en rönn. Och de ska ju bort för de skymmer ju flaggstången där bakom då. De ska ju bort. Där borta har vi det gamla dasset och gamla förrådet då. Så har vi ett sovrum där också. Där vid dörren där. Ett sovrum. Med 2 eller 3 gojplatser någonting. Så är det garage där då. Som inte någon bil får plats in i utan det är massa annat bröte bara för det mesta. Gamla kylskåp och sånt. Ja, det här är norrsidan då där vägen är då. Och här bor vi.
på nätterna i alla fall. Sen är vi på tomten här och huset på dagarna då. Ska jag visa en sak till i bilen där som har gått sönder. Jag ska bli tjötig, jag ska bara visa vad som har gått sönder. Här ser ni vad som fattas, va? Där. Det är 4 små hål där. Det är det här värmeskyddet för spisen som har lossat. Den sitter med 4 stycken små skruvar och lite silikon eller någon lim och sånt där, va? Men den har lossat i värmen antagligen. En dag vi vaknade eller kom till kvällen till här till bilen så låg den på spis. Här bara så låg den. Men då hade vi nästan 40 i bilen också. Det kan vara värme som har gjort det. Men de skruvarna var inte stora de då. Ja, det blir ingen brist på briketter i alla fall. Där. 2 säckar där, finns mer där inne. Så, akta på det. Och är det lite skräp jag ska slänga. Ja, så här ser det ut här inne. Och en sovalkov där uppe då, med en dubbelsäng då. Där uppe. En sovalkov. Ett rum till där inne då. Ganska stort. Och här är den stora masugnen. Och där kan man laga mat. När man eldat här ett par timmar. Lite brötigt här inne i det. Med lite småskit lite här och var. Men vi tar det på pö om pö. Städar. Och här är köket då. Här börjar den gamla stugan då. Det var bara detta. Och spisen ska bytas ut också. Vi har en nyare spis där bakom. Den ska bytas ut. Vänta bara på en elektriker som får fixa detta. Andra har rökelse, men jag har myggspiral. Ja, det var alldeles. Vi hade berättat om det här, tomtenhuset här. Och sen tar vi det här med självrisken också. Jag fick en räkning på 3 500 från Örkelljunga då. Och jag var riktigt förbannad. Det var precis då det här låset, jag höll på med låset också. Det här samtidigt, för att få räkning på 3 500. Jag hade betalt en självrisk till Carglass på 3 500 förra sommaren då. Jag undrar om jag ska betala 3 500 för huven, 3 500 för avstolpen, 3 500 för omlackering. Jag undrade det. Men de kollade upp läget och sa att vi hade visst betalt det redan. Men ta det i åtanke. Betala inte räkningar utan ta reda på det själv. Jag kunde lika gärna betalt den om jag varit lite tröttare bara. Ja, jag betalade den då. Jag glömt av. Det var ett år sedan nästan vi betalade självrisken då. Det var augusti förra året. Så att det är inte roligt att få en extra räkning då. Men de makulerade räkningen gjorde de då. Så det är vi kvitt där i alla fall. Men det var konstigt att man får en självrisk till bara så. Det tyckte vi att det var. Bättre koll tycker man de borde ha. För det finns faktiskt folk som kan betala det av misstag. Ja. Så är det ju. Ja, jag kan säga min pappa till exempel. Han hade 3 eller 4 olika assistansförsäkringar på bilen. Han fick en reklam hem, vet du. Assistansbolag. Han betalade. Ja, räkningen han betalade bara, vet du. Jag ringde upp en av de där när han var på äldreboendet då. Jag ringde upp en efter en av de här assistansbolagen och skällde ut dem efter noter. Det gjorde jag. Skickar de 4 bärgare om man får stå på vägen eller? Nej, gör de inte. De skickar 1 bärgare. Man betalar 4 avgifter. Jag hade betalat det flera år antagligen. Morgondagens middag ska vi göra nu. Japp. Så nu blir det lite Freedom Kitchen. Så har man fått fjött i pannan också här i spisen. Och det ser ut att funka bra i alla fall. Jag var lite rädd att röken skulle komma in i huset då. Men gjorde den inte det. Utan den började dra direkt i skorstenen när jag öppnade spjället. Och det kom inte ut rök någonstans här i kåken i alla fall. Ska vi förbereda lilla bakugnen där uppe till våra mat vi ska göra senare idag. Så får det stå där och götta till sig till imorgon så äter vi det imorgon. Får vi se snart vad det ska bli för gott. Ska det bli smarrigt? Japp. Finskt traditionellt recept kommer det bli. Och katten är så nyfiken på elden där, vet du. Nej, gå inte dit. Nej. Glaset är varmt. Kissy. Hon var ju så nyfiken så jag höll på där. Ja, kan hon se nu vad det ska bli för något? Om man tar väck den. Det är blandkött. Jag tror att det var nöt och vildsvin i den också, tror jag. Och sen är det morötter, lök, krydpeppar, korn, salt. Lagerblad saknar vi. Det är farmors recept bland annat. Hon gjorde äkta sån här, hon kom från Karelen så att hon kunde verkligen det här. Karelsk gryta ska vi göra. Men så har vi
2 äpplen kvar i kylskåpet som är sen hemifrån. Och vi skalar ett äpple och lägger i också. Det blir väldigt god smak i det, så vi fuskar lite i övrigt på karelsk gryta. Nu sätter vi igång. De här köttbitarna, de ska vara mindre än kallops, ska de vara, så att de är lite väl stora, så man delar dem ännu mindre då. Och det måste vara blandkött. Man kan inte bara göra på nöt heller, utan man ska ha blandat. Gris och nöt hade de ju en gång i tiden. Även lamm går bra. Men detta var vildsvin då. Det var färdigt paket jag köpte i affären. Stod vildsvin och nöt då. Det är mycket vildsvin de har i affärerna här. Så lägger man allting där i bara. Smått. Ja, är man trött eller man har slitit där ute i trädgården hela veckan här nu. Tog fel kniv. Tog kockkniven. Det var ett grönsaker och sånt. Jag ska filékniv detta givetvis. Jag tog en liten stund här och tänkte att så trögt det går. Och så såg jag, vad fan, det var fel kniv ju. Det går mycket fortare. Det blir Agneta involverad i matlagning med. Hon tyckte hon var sysslolös, men hon ville göra något. Skåla morötter gör hon. 2 stycken medelstora. Nu har Agneta satt igång en rem här. Hon gör hon i morötten här och skalat löken också. Ska hon hacka det grovt här. Medan jag tar en koff. Rättvis arbetsfördelning. Koff 5-0 är det. Väldigt god öl faktiskt. Jag kommer ihåg när vi köpte den 2011-2010. Då var det röda burkar. Det är ju säkert samma öl fortfarande. Det tror jag att det är. Hur varmt är det här egentligen? Ja, jag har tagit över 30 här inne i huset nu. Nu eldar vi också där inne. Ja. Ja, vi vill testa om brasan fungerar och gjorde det. Men innan veckan här kunde vi inte elda alls. Vet du. Vi hade ju över 40 grader i huset när vi kom dit på kvällen, eftermiddag. Titta in där. Vi hade takluckorna öppna, men vi har ingen fläkt igång eller någonting. Ingen ås, ingenting. För vi har varit här inne i huset och tomten jobbat då. Så vi har fått brassa på full effekt 2 timmar innan vi sover i tältet, i husbilen. Vi har ju AC och vi har el här, va? Men jag vet inte om hur stor säkring han har i garaget, så vi kör inte AC alls, jag vet inte. Vi får låsa ut med fläkt istället. Tänker man bara ha 6 ampere någonting. Vi kör kylskåp lite grejer där och fläkten och allt det här. Och sen något annat går på också, va? Så går ju säkringen och vi vet inte vad proppskåpet riktigt. Vet inte om man hittar en proppar i det här huset. Han har inga automatsäkringar utan han har ju proppar då. Så. Börjar likna något. Bra där. Det var löken kvar. Ja, det är lagom storligt tycker jag. Allting blir lite mindre sen antagligen. Du har alla tänder kvar i munnen fortfarande. Ja, det får hoppas. Det får man hoppas. Akta fingrarna bara. Ja. Den flög iväg där då. Nu ska det kryddas lite grann också. Kommer det något? Vet jag inte. Tänk på att det är rent kött där, så vi får ta lite, ganska mycket salt. Ja, vi saltar ner sen i så fall. Sen kryddpepparkorn vet jag inte hur många det var, men vad brukar vi ha i? 8 stycken, 10 stycken. Ska vi smaka något? Ta 10 stycken och lägg i. Lagerblad hade vi inte. Kolla i husbilen, hittade inte någonstans. Jag glömde inte om. Jädra. Ja, men lägg i dem. Det försvinner väl. Försvinner. De blir bara lite mjukare, så får man svälja dem så hela sen, vet du, och tuggar i en sån lite. Det blir riktigt smak i munnen. Så. Om det var vatten så fattas i den. Hämta vatten gör. Ja. Så det är kryddat och klart här nu och så ungefär så jag täcker hälften av grytan. Så ungefär. Och så rör vi om lite grann också. Står den i vägen här givetvis så inte ser något. Ja, så det här blir bra. Så blir det en massa spar detta också, kött och så här. Det blir det ju. Får gotta till sig här. Över natten så äter vi det här till middag imorgon. Hoppas det blir lyckat. Och tänk på det. Den här såsen som vi häller i här nu. Den är helt gratis. Ska ta lite mer vatten eller? Vad tycker du? Om den ska vara på under natten. Ja, jag ska på hela natten här. Så jag kommer avrusta en del också. Det kommer vara på här nu i 8-10 timmar till morgonen i alla fall. Vi tar lite till. Men inte för mycket. Det avlustar ju. Så. Det är ju chanser så. Gör vi. Ja, lock på nu. Så. Nu går vi till ugnen här med den.
Så. Så gärna ett handtag utåt då som man når den. Jag tror att det är ingenting man behöver öppna eller sånt där, utan det kommer nog värme hit automatiskt. Det tror jag. Jag tror att det är så det fungerar. När det är varmt där nere så blir det varmt här uppe. Och jag tycker att termometern har stigit lite grann. Den brukar ligga på 40 grader här. Nu är den 50. Där. Jag var på 40 när vi satte igång den. Det blir bra detta. Oj, så. Stängt givetvis. Ja, det ser lite konstigt ut att vi har raggsockar på oss. För vi har inga andra strumpor under. Det var bara välja detta eller gummistövlar för att slippa bli myggbiten på anklarna. Så att vi valde raggsockar istället. Så slipper man få smörja in anklarna då. För vanliga strumpor så biter de igenom då. Och dags för årets första lunchbira. Är det. Ja, vi avslutar filmen här gör vi. Prenumerera gärna på kanalen. Det är Gratis. ja, det är helt gratis. Gärna en tumme upp. Alltid roligt att få sådana. Och någon rolig kommentar också. Ja. Det gillar vi. Vi läser igenom alla kommentarer. Ja. Och svara på alla också. I alla fall vad vi tror att vi gör. Ja. Vi har inte missat något, det tror inte Nej. jag. Och sen har vi även ett Instagramkonto. Agneta_Marco. Där kan ni följa oss. Och så har vi även en Facebook-sida med samma namn som kanalen. Då, Agneta Marco Freedom Living. Där kan ni också följa oss. Gilla sidan. Lägga ut lite information där. Funkar det som en hemsida gör det. Så. Skål på er och välkommen till nästa vecka.